Där ledande ett Kadabra Bullet har 10 Bär Amarante på utsidan. Paret bakom 3 Cotton Club, 2 Fixie. Där är tredje 12 Prima Kaiser. En bit ner även 15 Jippie Chic på gång via tredje docken. Bra bit fram till ledande 1 Kadabra Bullet. 10 Bär Amarante finns på utsidan där som tredje, 3 Cotton Club, 4 8 Solo Sensation. In i svängen ett Kadabra Bullet med 10 Bär Amarante på utsidan. Där bakom 3 Cotton Club, 8 Solo Sensation. Proar en bit ut i banan här i utgången av svängen där ett Kadabra Bullet leder. Här kommer 8 Solo Sensation. Längre ut i banan, invändigt ett Kadabra Bullet, 8 Solo Sensation, längre ut invändigt dock nummer 1 Kadabra Bullet. Resultatlopp 4. Siggen till ett Kadabra Bullets Hans Krebas. 2-10 Bär Amarante, 3-3 Cotton Club. Ordningsföljden 1-10 och 3. Hans Krebas sedan en tid tillbaka med sin licens på Axvalla Travet är det som tränare. Han har kört Kadabra Bullets till seger. 6 år efter SCA's Foto, Gina Meret, Jean-Pierre Vanry, Belgien har fött upp Erika van de Wege. Belgien äger Kadabra Bullet som segrar på tiden 15,5 i sulken Hans Krebas. Kör! Galopp för 4 smeker ut Javelin. Invändigt 1 Kadabra Bullet som provar att behålla ledningen. 2 Fixie kvar utvändigt. Galopp 6 Silante CR. 3 3 Cotton Club. 4 7 Rekordrune. Bit ner i andra även 9 Bombvitt CR. 1 Kadabra Bullet, han har ledningen utvändigt. 2 Fixie med i ledarryggen. 3 Cotton Club på dennes utsida. 7 Rekordrune. 500 km tiden 1:14. Med där som 3 på innen, 8 Solo Sensation. Invändigt som 4, 11 Hunter Mayhem. Sedan återfinner vi som 3 i andra spår, 9 Bombibit SCR, 4 ytter 10 Bär Amarante, galopp för 5 Tornado Jet. Invändigt även 13 Lasken Palema, 15 Jippie Chic. Ledande 1 Kadabra Bullet har travat kilometern, gör det på tiden 16,4. Med i klungan även 14 Melker samtidigt som 12 Prima Kaiser är på gång via tredje med mindre än kilometern till mål. Där ledande 1 Kadabra Bullet har 10 Bär Amarante på utsidan. Paret bakom 3 Cotton Club, 2 Fixie. Där är tredje 12 Prima Kaiser. En bit ner även 15 Jippie Chic på gång via tredje docken. Bra bit fram till ledande 1 Kadabra Bullet.
Tio Bär Amarante finns på utsidan där som tredje, trea Cotton Club, fjärde åtta Solo Sensation. In i svängen ett Cadabra Bullet med Tio Bär Amarante på utsidan. Där bakom tre Cotton Club, åtta Solo Sensation. Proar en bit ut i banan här i utgången av svängen där ett Cadabra Bullet leder. Här kommer åtta Solo Sensation. Längre ut i banan, invändigt ett Cadabra Bullets, åtta Solo Sensation, längre ut invändigt dock nummer ett Cadabra Bullets.